Kanske vi ska börja från andra hållet då efter Carl-Johan. Nu får du 2 minuter. Tack så jättemycket för möjligheten att komma hit. Jag tycker alltid att det är givande och man har inte hunnit säga så mycket som jag önskar under den här kvällen, så att ni är alltid välkomna att höra av er på mejl eller telefon om ni vill prata vidare om det här. Men det vi går till val på i alla fall, vi kristdemokrater, det är att vi måste öka respekten för Lidingöbornas skattepengar och att vi måste ha ett nytt ledarskap som fokuserar på rätt saker. Då tycker jag att vi i den här mandatperioden har fokuserat alldeles för mycket kring byggfrågorna. Och vi borde prata mer om hur vi skapar en bättre skola och vi pratar en bättre äldreomsorg. Sen måste jag också bara snabbt prata om det här med bullret som vi kom in här på slutet. Efter din artikel så pratade jag med övriga majoriteten om att vi måste gå igenom de här siffrorna igen för att kolla exakt vad det är som gäller. Så det är jag får återkomma till. Sen så tycker jag från Lidingöpartiets sida att säga nej till enkla bullerregler, nej till att bygga. Alltså man kan inte heller säga nej till allting. De flesta är invånare, de vill inte bo kvar på Lidingö. De vill flytta över bron till andra områden och de har inget emot att bo bredvid Essingeleden om det är så. Det får gärna vara buller, bara det är centralt och nära sin högskola. Så att bara säga nej till allting, det tycker jag är lite väl magstarkt. Jag har vänner som har flyttat till Stockholm som flyttar ungefär var 3:e månad på tunnelbanan och hela sin tid. Så någonting måste vi göra, men det ska inte göras för mycket politiker, det ska göras lagom och det ska göras linjemässigt. Tack så jättemycket. Och då är det... Tack Carl-Johan. Då har vi Arvid. Ja, jag vill börja med de orden som gör inledningen med, som handlar om respekt för varandra och för varandras åsikter. Som handlar om respekt för demokratin också. Vi har hört idag här inne i kväll ett förslag om att det ska byggas en allé som ska riva upp vägar, riva upp villor och det ska byggas höghus. Det är en idé som inte Miljöpartiet driver. Det var någon annan som stod här och hade det som ett förslag. Det är inte vårt förslag. Vill ni höra vårt förslag så kom till Miljöpartiet. Eller gå in på nätet. Eller ring oss. Ja. Det är det bästa. Ja. Är det färdigt? Nej. Du var inflikade lite. Okay. Att Lidingö växer, det ser vi som något positivt. Och det ska vara något positivt. Och politiken kan aldrig stoppa utvecklingen. Om vi säger idag så här: inte nu och inte här. Då skjuter vi fram. Då låter vi någon annan bestämma det. Var och när. Vi vill att Lidingö ska ha nära till service och ska ha god tillgång till kollektivtrafik. Och vi måste börja planera smart och långsiktigt för naturen och för kommande generationer. Se vad vi i Miljöpartiet vill göra och vara en röst för. Effekterna av ett förändrat klimat är redan synbara och kommande generationer kommer att undra vad vi hade för oss som inte utvecklades så miljömässigt effektivt som möjligt. Därför får vi inte vara rädda. Politiken måste bli modigare för barnen och för framtiden. Tack. Och då har vi Daniel. Ja, Larsson heter Larsson heter. Det är också välkomna att kontakta oss såklart. Vi är flera socialdemokrater här och vi har våra program. Så ta gärna med det hem för att titta lite vad vi har för planer när vi får vara med och påverka politiken. Det har vi fått vara den här mandatperioden. Så tackar vi för. Både vad det gäller planprogrammet men också en del andra hjärtefrågor som vi har drivit sedan länge. Tillsammans med koalitionen. Vi har sänkt avgifter till kommunal musikskolan, sänkt avgifter till Sagateatern, infört modersmålsundervisning för alla, läxhjälp utan RUT-avdrag och så vidare. Så det tackar vi för. Och jag tror på ledarskapet Hans Barje för att vi är klokare på Lidingö nu. De kloka förslagen tas tillvara och utvecklas. Jag saknar inte den här rökinbyrda ostfrallan på konditoriet för 20-25 år sedan. Jag tror att vi kan utveckla Lidingö mycket. Regionen utvecklas också, vi behöver hänga med. Vi har ungdomar, barn och ungdomar och även äldre som efterfrågar någonting som vi inte har idag. Hyresrätter. Det saknas hyresrätter. Vi måste hitta ett sätt att kunna erbjuda Lidingöborna möjlighet att flytta till en hyresrätt. Eller att som första boende har en hyresrätt. Vi har också ett behov, tror jag, och vad jag har förstått med alla de samtal. Jag har ju jobbat inom äldreomsorgen men också i andra sammanhang så hör jag om en ensamhetsproblematik på Lidingö.
Vi behöver mötesplatser på Lidingö där vi kan träffas och inbjudas till. Kommunen behöver göra mer i det här, skapa förutsättningarna för det här. Och andra, pensionärsorganisationer, idrottsföreningar och andra behöver kunna inbjuda till mötesplatser där vi träffas och umgås. För att det är ett utbrett problem i alla åldrar och i hela skiktet så att säga. Att ensamhetsproblemet är en ohälsorisk och det håller inte på hälsans väg. Tack Daniel. Tack. Där är det.